Hej, Patrik Rapp här från Sportform Center. Kämpar du också med dina armhävningar? Får du liksom inte till det? Det enda du vill kunna göra det är att lära dig att göra armhävningar. Men det är så svårt att få liksom hitta kontrollen och allt vad det kan vara. Och hitta styrkan. Då har jag tips för dig. Kolla här. Det du behöver ha det är ett gummiband och någonstans att fästa det. Typ en rack på gymmet eller en sån här kinsställning som du sätter i dörren hemma. Så sätter jag fast det här. Så, jag hoppar i gummibandet, kan sätta det ner vid höften. Och sen vips är det så att jag kommer ner och sen så hjälper gummibandet mig upp. Och det som är så bra med det här det är att ju mer spänning det blir i gummibandet, desto mer vill gummibandet dra mig upp. Och det blir ju mest spänning i bottenläget av armhävning, alltså där det här är som jobbigast. Så att du får ju hjälp här i den positionen där armhävningen är som tyngst. Så. Det här sättet har hjälpt jättemånga av mina klienter att starta igång med sina armhävningar. Alltså faktiskt kunna göra ett gäng så att musklerna får börja jobba. Så man inte bara ligger och juckar på backen. Så. Ja. Vill du lära dig mer om hur man gör armhävningar och andra tips kring armhävningar, då kommer jag länka i beskrivningen till den här videon på ett gäng olika varianter. Ja, som du kan experimentera med också. Annars är det ju bara att träna hårt. Hoppas det här tipset hjälper. Och är det så att du gillar videon, ge dig jättemycket en tummen upp och en like. Allt vad det kan vara så blir jag superglad och kommer att prenumerera på kanalen. Annars är det bara att se fram emot att höra om dina nya kunskaper kring armhävningar.